Jag som trodde att du hade blivit hederlig. Men du kanske har licens för den här. Just nu äger jag dig. Fattar du? Fan, jag hör lite dåligt. Vad sa du för någonting? Tänker du betala? Titta på mig. Tänker du betala? Mm. Du har 2 dagar på dig. Midnatt, lördag. Om du inte betalar, då kan inte ens Thomas skydda dig. Så Nathalie tog fel väska. Hörru! Hallå? Din brorsa ska snacka med dig. Jag tror det. Ты такая красивая. Ну что, Чебурашка? Жиль дуспера ельте, компис.